Hej, Johan på Sportshoppen här. Tänkte bara skulle visa lite damnytt. Lite löparkläder från Nike. Jacka till det. Svårt att se. Lite karitra. Alltid lika trevligt att se på. Lite flisa, långa med tunna tröjor, långa tights. Toppar från Nike. Schyssta tights till. Tjena mors. Drop of mindfulness. Lite toppa. Långärmat. Shorts, tights. Schysst. Ha en bra söndag.